Ja, vi ska kasta ut hans öl. Visen. Vi måste kasta ut tvn. Kasta ut tvn. Let's go. Minne. Oh shit, de kommer! Swing. Det springer inte hela vägen. Inte fan vad långt bort. Fan, ja men jag fastnar ju nu. Vem av här väger mest? Eller bille. Nej. Men det är mycket. Har jag såna på det? Among us. Du blir skjuten, Vincent. Among us. Vi bör nog gå och hjälpa. Vad ska jag? Nej, jag tar Among us. Vilket man hör inte på Discord heller. Discord. Alltså bryr jag är bryrigt. Jalla. Du har kvalitet. Någonting drömmer mig tillbaks. Fucken lön. What? Du får ju kasta dem. I väggen och sånt. Jävla tjocker så jag kommer inte igenom. Ja men vad fan, jag var en 20 meter bort ju. Lägg den. Va? Oj jäkla. Lägg äpig igen nu. Hoppa. Du poppar. Jag blir bara en lang. Nej. Oj. Man inte gör det. Vincent. Oj. Gordon, you made it. Jättestörigt. It's gonna take some doing to get him out. Let's get out of here. Let's get out of here. How'd she... It's from your area. I'm not calling about that. What's she up to? You promised you weren't going to touch Eli. That's fucked. Yeah, like DJ said. How do you put band? You put band? Jag puppar en gaming night. Jag ligger i min säng just nu och kollar på min stream. Jag bara teleporterar det tydligt. Men Vinne, hör du vad jag säger? What? Alltså jag ligger i min säng och bara kollar på din stream. Vinne, du får inte gärna äta Gustav. Tryck på spacebar, se om du kan... Ah, fuck. Tryck på spacebar, så. Man brukar kunna typ fuska lite och trycka på spacebar. Fuck it, that's stroke. Du har bara fått 5 språk de senaste 10 sekunderna. Man brukar kunna tycka på det. Men det har också varit länge sedan jag spelat CS, så jag är ju fortfarande... Oj. What a way to go. Ja, så kan det gå. Så kan det gå ibland. Du, nu kommer den störigaste sessionen i hela Half-Life 2. I'm hoping to find information about generator location. Och tänkte bara det är synergy. Alltså det är ju ett tillfälligt. Själv, men det kan bli. Amen! Yes, måste vi fan. Fitta! Alltså det är ju
inte. Det går faktiskt inte. Ja. Jag kommer. Du har nog. Jag vet inte. En skål. En skål. Ja. Du måste bara överleva. Du måste bara överleva. Fuck! Shut up, din fan. Ja, men. What? Han kollade inte ens på mig själv. What? Ja. Men då låter ju dem komma hit. Skjut honom i fucking ansiktet! Skjut! Alltså jag avtappade precis. Ey, medkitsgubben är här. Det är så. Kom bara en soldier sjunga. Va? Driver du med mig? Skjut! Jag fucking... Varför dör du? Jag sköt en jävla granat på honom. En fucking SMG-granat. Och de bara fortsätter gå. Som om jag kastade till en tegelsten istället. Okej, okay, nej. Fuck det, yeah. Jag skippar den här banan. Jag fattar inte vad vi håller på med. Nej. Det är bara en. Vi tar sitt i 08. Helvete vad laggarna gjorde. Ja, där kanske det är synergy.